Vi skippar genomgången, vi bara... Nu bara kör. En grön tröja, åk på den. Ja. Nej, jag är blyg. Ja. Ja. Kul att få avsluta här. Ja. Det är bra. Ja, viktig match också. Mm. Det kunde ju bli så att man skulle få Brynäs i ett play-in då, på lördag borta. Så då hade vi ju fått packa för att vara kvar och åka direkt till Gävle imorgon. Och... Så det var skönt efter matchen att säga att... Eller, vi hade planer som vi inte behöver dra nu. Resultaten i tisdags, annars hade vi varit tvungna att packa för att åka direkt härifrån till Gävle. Jag ringde frugan på bussen på vägen till Oskarshamn, bara så du vet nu. Men helgen ser ut så här, i träningar torsdag, fredag, poolspel lördag i hockey, poolspel söndag i fotbollen, den och det där, ja. Så han ringde ju mig just när det var det här covid, när det liksom stängdes ner och sen så, okej, hur fan gör vi? Ni i Sverige, ni har ju fan mer försäsong än vanlig säsong, vad gör ni? Bra, tvåårsmässigt är vi exakt likadana. Yes. Vi har Larmi i mål lite, men om du ser att han är inne och ser att han är på en backplats, så då vet du om det i alla fall. Så. Är vi redo? Sista grundspelsmatchen för dig som huvudtränare för Växjö Lakers, känns det vemodigt? Både och. Jag tycker att resultatet i tisdags gjorde att man blickar framåt mot någonting väldigt roligt och kvartsfinal. Så vi har en jäkla viktig match här idag, försöka spela bra och jag är säkert glad också. Med Karlstad, jag spenderade 12 år i Karlskoga och det är nära, så det här är den plats jag varit mest på förutom i Växjö i SHL-sammanhang. Jag har varit här på många matcher och känner mycket folk här, så det är kul att sätta avslut här också. Det har ju varit liksom säsongens följetong för oss. Det, ja. Det, ja. Stort tack för alla de här åren. Detsamma. Stort detsamma. Jävla lycka till nu framöver. Det har varit en... Det här var kul. Det var kul. Så det ska vi avsluta bra här också. Kör hårt. Ja. Vakt, två backar, tre forwards. Ja. Strålande. Tackar. Tackar. Nya skaft nästa år. Andra skaft. Andra skaft. Okay. Jag ska ha jetspeed-skaften. Just det. Det är nu när han är landslagsaktuell. Nej, men vi har pratat. Han fick ju prova skärmborgsklubben några övningar. Funkar det bättre? Mycket bättre. Efter några matcher, samma gubbar i powerplay, samma gubbar i PK'n. Backmässigt var det inte helt lätt i honom då. Nej. Också igen. Nej, jag tror han är hemma. Uff. Ja, vilka har hemmaplansfördel då? I Sverige spelar jag på Friends idag, va? Ja. Är rätt bra för... Ja. Ofta skulle jag vilja säga under. Vad händer då? Men däremot om du kollar på målen, Fepin, om du bara kan ta en liten sidor som lättare, så skicka en till. Hey, so first of all, the focus to hunt for a fourth place, hey? Two good positive things to strive for here today. If we have to go half wall, that wingers are ready to skate away from it. And if we can't find a play, chip it through central ice. Hey, we have to beat this team. We have to be smart, ship the pucks in the right areas, play on the D side, but fuck, when we get a chance, attack them and attack their net. That's their weak point, okay? We have Larmi, Persson, Hemman, Kjellman, Jynge, Lyxell. Here we go, boys. Så är det Kjell, vitt eller blommigt? Nej, inte vitt. Ja, jag tror det. Minsta sån här jävla. Ja, det är bra. Fast det beror på, den här fickan är så jäkla vid. Ja. Så den bara... Puh.
simple exits, get it behind them, smart air free. Ja, bra trea boys, perfekt, perfekt boys. Mycket bra Jonsen. Upp till mitten, ja. Ställer Lärås också, ja. Lärås också i mitten här så att vi inte sätter på era backarna. Ja, där, ja, där, ja, den är bra, den är bra. Ja, mycket bra Kjelle. Där ja Joel, där ja, där ja. Hela robban upp här då, hela robban upp. Kom här, har du, vill ha, vill ha, vill. Stark län. Mycket bra boys, där ja. Great focus boys. Upp här då, hela Kjell upp. There we go. Good play boys. Rickard. Där ja, stäng sargerna boys, perfekt. Mycket bra. Great puck management. Där ja, go, go. Bra Teddan. Perfekt, mycket bra Arvid Teddan. Det är rätt Holma. Mycket bra boys. Great work. Good fucking right. Focus boys. Great focus. Keep it up. Keep it up. Number one. Great focus. Quick, crisp, fucking on top of everything. If we go up and over that, we have an easy, simple, short play to the middle for the D here, okay? So, alltså, det spelar ingen roll, även om han går in. Alltså, så huvudsaken är att centern håller den här sidan. Så att vår vänsterback kan tjuva ner lite på deras skarp. Great deep play boys, perfect. Perfect puck management. Det är nu vi bara fortsätter göra det vi gjort boys. Vi har varit klockrena hittills. Vi bara fortsätter göra det vi gör. Vi har varit klockrena hittills boys. Fortsätt med det. Road game mentalitet kommer in boys. Hålla det vi gör. Fortsätta lugnt och fint. Bakom, bakom. Bra Arvid. Klockren när du får en lite illa där. Då bankar vi ner djupt och så malar vi på. Perfekt. Jättebra jobb här boys. Håll skärpan uppe hela vägen. Börjar vi stretcha lite på det. I think we played the first period in a perfect way. I love the activity we have. We play like every situation fucking matters. We have a great discipline in how we move the puck and also in how we attack offensive zone. But stick to the plan, hold the patience, we're playing fucking great boys. Okay, let's go! Gnugget får vara an! Andra period är ännu viktigare med byterna. Hela robban upp här upp! Där ja, mycket bra boys! Jule, du ser det off? Nej, men då får ni slut. Jag håller med dig. Jag håller med. Men vad är det för jävla utvisning? Mycket bra Forsa. Bra jobb här, boys. Oh, bra tänkt. Bra tänkt. Vi kör på, boys. Hela Kjelle, kom igen. Is a couple of easy turnovers so we have the puck in full control boys. That's it. That's all. Calm down. Det är inte hans hand eller klubba som åker upp på den. Men att inte Ludde som träffar huvudet. Bra boys, bra boys. Bra jävla kill boys, härligt. Vi behövde ett. Gjorde direkt boys, perfekt. Fortsätter vi gasa. Jonsen, HG, Forsa på här. Jonsen, HG, Forsa. Då börjar vi med 5 och 3. Perfekt, boys. Sam Hallam, Växjö coach. Sam, sista intervju med mig här nu innan grundserien tar slut. Vad har ni pratat med varandra om inför 5 och 3 i över en och en halv minut i upptakten på den tredje? Det är inte min avdelning, det finns andra som sköter, men det är klart en jättebra start och vi kan utnyttja det här. Och vi har ett eller två mål och sätta oss förutsättet. Sen tycker jag vi ska hoppa tillbaka lite i spelet vi satte upp i första perioden. Vi blev lite, tycker jag, omställda med pucken i vissa lägen. Samtidigt tycker jag Färjestad snäppar upp sitt spel lite, så vi skulle behöva flytta spelet lite mer till det. Stort tack så länge, Sam. Tackar. Ja, då har vi en mycket, mycket, mycket härlig tredje period.
Julle, Solle! Åge Forsa! Dion the first forward, back på första forward! Boys, nu håller vi på här boys, allihopa, nu jävlar! Upp Hugo! Omor Julle, Omor köp! Hugo! Grabbarna säger att de inte får byta, jag hänger inte med, men är det när målet blockerar omotiverat eller? Från mitt zon. Han blockerade. Den var ny va? Hugo. Martin Lundberg, och det är skott och det är mål! Martin Lundberg som kvitterar och det är möjligt! Kjell och Olle Gynge här, kom igen! Hej! Ni två har spelat jävligt mycket. Håll upp skärpa nu att göra de små enkla sakerna. Hålla ner bytena, okej? Okay? Jävla går för det här. Håll i pucken! Joel Kjellman, och det är mål! Yes! Woho! Bra boys! Efter 52 omgångar så här. Att vi är väldigt nöjda med vår placering. Överlag så har vi haft en kämpig säsong. Och ändå slutar vi femma. Så det tycker du först sista veckorna här vi har hittat en form av stabilitet i vår spel över tid som har varit bra. Så jag hoppas vi kan bygga vidare på det. Det gör det ju. Sen hela säsongen har ju varit lite sån. Jag tyckte det var mycket tuffare förra veckan än den sista hemmatchen. När man gick igenom liksom de här rutinerna under en hel dag som man har gjort i 10 års tid nu inför hemmamatcher. Så det var tuffare rent känslomässigt. Det var kul att göra i Karlstad, som sagt. Jag har spenderat 12 år i Karlskoga som är väldigt nära och varit här väldigt mycket. Och man kommer in och man känner många som är här. Så det, för mig, jag kommer alltid komma ihåg den här matchen. Och jag är glad att, som bortamatch att vi får vara i Karlstad. I'm your last game, regular game. Yeah. Huge. And a belt. I can't give it to you, so... Ludde, sorry, I fucking jinxed you. Jävla stark, 3 raka på slutet. Grymt, boys.